Ja, tjena och välkommen till Tullens Garage här på YouTube. Ny dag, nya projekt. Ett litet snabbt projekt jag skulle till med nu då, det var att jag skulle ta de här hjulen och brickorna och sen har jag någon axel ute här och göra en helikopter kommer det där se. Ja. Göra en hjulsats till den här. Jag köpte en Swepac. Heter han så? FR85. Och göra en hjulsats till den. Så jag ska svetsa lite och grejer. Får se med, om det är någonting som funkar. Den är lite bökig att flytta om man inte har grävmaskin i närheten. Man kan lyfta den på två pers. Det gör man ju, men ja, det vore trevligt. Nu skulle jag låna ut den åt en. Så då kan man nog ge. Det kan ju vara bra att ha hjul på ändå. Jag visar väl sen hur det ser ut på paddan här. Osten, eller heter väl, har väl många namn, en sån där. Markvibrator. Det första jag ska till med då, det är att göra ett par ändbrickor, eller vad man säger. Så i änden på axeln och längst ut så kommer det att se ut så där. Med en bult sen i axeln. Jag ville inte svetsa, då smält väl fälgen. Nej, det gör väl egentligen inte det, men ändå. Jag skulle ju kunna ha. Någon värme blir det i alla fall. Nej, så en sida låter jag bli att svetsa där i alla fall. Jo, där får se. Så, det där duger för det där. Oh, hjälmen fungerar visst. Ja, så där då. Då är en sida nästan klar kan man säga. Det här blir ju som en liten distans det där. Sitter den där och sen brickan på utsidan och sen ska det vara en bit och så en sprint in i maskin, eller ja, in i maskin kan man säga. Så jag ska gå ner och mäta lite för att se hur lång jag ska göra den biten. Ja, jag tog tid att kapa av den där
men allting rörde ju sig här också. Att det var lite trökigt då. Den här ska vara lika. Ja, den är lika. Sen skulle den där vara ungefär 6 cm tänkte jag där. Lite tajt där. Ska det bara borras ett hål i den där. Så skulle jag haft en sån här sprint och satt in. Men vi ska svetsa den här också. Det såg för jäkligt ut det där. Ja, nu är det väl på slutdampen. Svetsen vart väl inte. Jag har ju inte lärt mig än faktiskt. Men som ni ser så är det ett hål där uppe också då. Jag visar mer sen hur det där är tänkt då. Men jag ska borra ett hål här då. Och fasa av. Jag fasar av den där brickan där också. För att det skulle passa på maskin. Borrat till hål där så får se hur det ter sig sen. Om det nu blir som jag hade tänkt då. Nej. Om det blir rakt sen när jag borrar, det vet jag inte, men det blir ett hål i alla fall.
komma snart, jo. Så är vi igenom och sen ska den här låsa där då är det tänkt. Så där då skulle jag väl kunna montera ihop en sån i alla fall då. Gjorde jag bricka och den där då där och bricka på där. Ska jag haft lite gänglåsning där kanske. Det ska ju inte lösa något mer. Så. Har det varit det tajt där nu då? Det var inte bra. Varför blev det det då? Massa skit där. Så jag slipar rent det där. Kan jag väl ta lite fett där då. Men ändå håller på. Om vi hade någonting i någon tub någonstans. Får bli lite. Lite skoterfett. Det blir någon bra det. Så där får det bli. Jag gjorde av den där pinnen där. Ja, så där ser det ut nu då. Och sen den här som låser bara. Så går vi ner till en maskin. Jag ska göra en till bara. Likadan. Den har vi borrat, ja. Så montera den då. Så, och den där snurrar som man ska också. Ja, perfekt. Då har vi de där två tillverkade. Ska vi se vart jag gjorde av den andra niten då. Jag letar på den, ja, sen går vi ner och provar. Ja, så där då är vi nere här. Se då hur det här fungerar då. Det. Lite slapp kanske det har varit med det. Spelar ingen roll det. Kan ju lägga en bricka på insidan då egentligen. Men så där då.
man ju rulla den här lite lättare. Så där vart det då. Jag fick lov att göra en distans där. Eller på med två brickor då, i och med att det var så pass nära där. Men det funkar ju. Annars om man har han med sig med grävmaskin, då är det bara att ta i och lyfta här. Men jag sa väl att jag skulle låna ut den. Ja. Funkar ju hur bra som helst. Och vart det är något gjort idag går det. Det här får väl avsluta dagens avsnitt. Får ni väl prenumerera såklart. Så kommer det ju något mera framöver här. Ja. Vi säger så länge. Hej på er. Jag skulle vilja prova om man går här. Vad snurrar det då? Var är han on-off? Etan. Vad var det? Choken på där kanske. Eller vad är det där då? Är det där bensinkran eller? Chok på ditåt. Gasen där. Ja, varför säger jag? Det bra som helst. Perfekt.